Alltså jag kan inte komma på om jag håller på att spela in nu eller om jag inte gör det. Okej, okay, jag bestämmer. Nu spelar jag in. Jag hoppas att det stämmer också. Ah! Jag fick ett ekollon. Yay, du fick ett ollon, grattis. Ja, tack. Alltså, jag är typ helt inkapabel att komma upp här. Så. Okej, okay. Så du menar att jag ska säga ninja-lota allting som du har huggit ner i förväg här? Oh, slime. Nej, men jag... Ah! Die! Du, Per? Åh, oh, kolla vatten! Jättekul! Vet du vad som är roligt med vatten? Var är det med vatten? Wow! Kolla, man kan gräva runt i vattnet. Wow! Du, ska vi någonstans eller så här? Vi måste bygga en kista så att jag kan lägga av med allt det här skräpet jag går omkring med. Mm. Om du bygger ett hus så kommer det komma en liten... Så här fungerar spelet hus. Men du behöver golv för att bygga ett hus. Vadå behöver golv? Vad är det för tjafs? Jag får väl ta bort lite ogolv här då så att jag kan bygga golv där. Måste jag verkligen ha golv, är du säker? Precis. Oj då. Du måste ha golv. Hallå, vad gjorde du med min stackars workbench? Hallå. Men... Vad fan, det går inte bra för mig! Fel verktyg. Det där är också fel verktyg tror jag. Ja, det är helt fel verktyg. Usch. Så, kolla nu min vägg sönder också bara för det. Allting bara sönder och förstörs. Alltså du har tagit min workbench och så har du gått iväg och ställt den på taket. Alltså... Yes, du måste ta bort dörren. Ta bort dörren. Den är borta. Och så sätter du en... Och så är det golvet. Man kan... Och så en dörr. Ja, men nu har ju du tagit dörren. Du får komma hit med dörren och sätta tillbaka den. Jaha. Så det påstår att det är jag som är tjuven. Ja. Nu är det här lite för litet rum. För att de har vissa kriterier på hur stort ett rum måste vara för att de ska kunna flytta in. Men det här är liksom som förmaket här nere som vi har. Hur stort ska det vara? Räcker det här åt här? Jag kommer inte ihåg. Det kommer du inte Jag visste. Nej, det måste vara en viss höjd på det också. Så att jag tror det ska vara typ 2 eller 3 höjd. Jag kan inte bygga högre upp än så här, så det får de vänja sig vid. Sådär, ja. Sådär, och så gör du lika stor. En ut hela vägen. Sådär, ja. Och så ska vi bygga bakgrund på det där också. Ja, men jag har inte så mycket bakgrund. Du får... Alltså, hallå, ska jag bygga hela huset själv här? Vad är det för en arbetssituation vi lever i? Kista, det måste vi ha. Chops. Chest. Den här. Och så kan vi lägga i kistan kan vi lägga ekollon. Shuriken kanske man behöver. Jag vet inte. De här stjärnorna, vad fan ska man göra med dem? Stjärnorna kan du spara för att de kan man sen sätta upp 5 stycken och så kan man få lite mer mana. Okej. Okay. Jag har massor med pilar också. Vad är det här? Blinkroot seeds. Mm, det är bra. Jättebra. Checkar jag. Sandblock, det behöver man inte ha. Jag har 2 fjädrar också. Det är bra. Ja, det är bra. Ska man göra glas är det bra att ha sand. Ja, men nu ska jag inte göra det. Vilket är bra om du har upp. Om du ska ge bottles så att du kan ta mushrooms och så kan du göra healing potions så kan du ha någonting att ha. Så vet du, jag tänker vara så här jobbig och inte vilja ha några svampar med mig. För att jag regenerar ju ändå. Att det är så här awesome. Okej, du skulle ha awesome. Awesome! That's me!
Jag orkar inte använda dem faktiskt. Så. Oj! Här tittar man bort lite grann och så har någon byggt ett hus. Vad bra. Ja. En skorsten! Det var fel. Ja, det där, så där gör man inte skorsten. Det måste ju vara byggt med ytterväggar, annars blir det bara inre skorsten. Nu ska vi se. Alltså jag har inte material för att bygga sängar och skit. Men vi kommer väl ändå respawna här, för jag har ju byggt huset där jag spawnade första gången. Du spawnade ju precis utanför huset. Precis. Ja, vad fint. Har du fyllt upp den här kistan med massa dumma saker nu? Ja. Tack. Du får väl göra en egen kista. Det här är min kista, jag har gjort en kista här. Jag ska ner i... Så... Bort från dig. Alltså, min aura är lite störd över de här ojämnheterna som vi har här. Mm, vi rättar till det så småningom. Ja. Varför är det aldrig med det verktyget? Pink face! Titta så fint. Ja, jag har gjort en plattform här så man kan gå upp och ner. Ett enklare vis. Jag blev också en kista och ställa bort allting, tror jag. Ja, men det är ju så här helt värdelöst när man har gått iväg någonstans och sen helt plötsligt bara nu har inte jag utrymme, så måste man gå upp igen. Vi får jag en liten kista nu då? Eller har du möjlighet att... Men det bygger du ju... Vill du att jag ska bygga en kista? Har du inte tillräckligt med trä eller vad? Ja, om du har material till. Det lär jag väl ha. Jag gjorde ju en kista. Måste jag väl kunna göra en till kista? Jaha, jag kanske har lagt ifrån mig det jag behöver för att göra en kista. Det kanske är typ man behöver göra silver eller någonting. Nu är det järn. Iron. Där. Iron bar. Tack. Varför har jag så här nu då? Jag har byggt en tiki torch alldeles av misstag. Och då har du gjort kista redan. Ska jag göra en till kista eller? Nej. Nej, det vet inte. Vilken kista är min nu då? Nu har du kamouflerat min kista med dina kistor. Det här är min kista. Det känner mig igen på allt tjejdrabbel som ligger där i. Det här... Oj, hjälp. Jaha. Jag tänkte säga att det här spelet behöver man inte använda scrollhjulet. Men... ja. Det här när jag bara scrollar neråt vad som händer. Det kan man se på videon sen, alltså du kan inte se. Jävla mus. Och sen så orkade jag inte hämta ut. Jag har ju en ny mus som ligger på ICA och skräpar. För att tänkte i morse så här. Ja, men då tar jag med mig vin och så tar jag med mig plånboken. Och så går jag och hämtar ut det sen. Liksom på vägen hem från jobbet. Sen på vägen hem från jobbet så inser jag så här. Ja, i min plånbok... Ligger det någon form av legitimation där? Det korrekta svaret är att nej, det gör det inte. Därför att... Okay. Alltså, jag hade inte med mig passet till jobbet. Såklart. Och du vet ju var mitt körkort är någonstans. Oh, det är värsta slimehögen här nere. Ja. Ah. Det är mitt körkort är i England, ja. Så att... Ja, jag åkte hem och sen så orkade jag inte. Okej. Okay. Let's start digging då. Okej. Okay. Alltså är det alltid neråt man vill gå? Really? Nej, man kanske vill åt sidan. Visst, det kan man göra. Ja, vi går neråt. Det är mycket mer spännande. Där var det guld eller någonting åt sidan. Va? Har du en magic mirror måste jag fråga? Svar nej, jag vet inte ens vad det är.
med oss här. Ja, visst. Vad är det för något? Det är typ sten eller så på ni. Hallå? Den lurade mig med sin finhet. Ja, det är fascinerande hur du kommer upp sen. Men, ja, vi köper det. Jag har massor av trä. Jag kan bygga någonting. Plattformen. Eller så kommer vi inte behöva oroa oss för det, för att jag kommer dö. Kom. Ska jag komma? Koppar, vet du vad? Ja, det är inte min förtjänst i alla fall. Nej. Alltså jag tar högerblocket, jag får ta vänsterblocket. Ah! Okay. Hallå! Oh, kolla en kista. Nej, det vill jag inte ha. Det kan jag ta. Vad är det här? Arrows! Okej. Okay. Oh, shit, jag kommer ju dö om jag håller på att stå så här. Kolla, ett hål. Oh, just det, jag hade glömt att du höll på sådär. Jag bara låter allt vatten rinna ner, brukar jag göra. Samlar det nere liksom. Wee! Oh! Men alltså, har du mining helmet på dig kanske? Jag har en sån där hjälm med lyser på, om det var det du menade. Ja, nu gick jag runt. Det är bra. Nej, alltså. Hallå? Jag vill gärna fram. Tack. Det ska vara viktigt. Ja, det var ganska viktigt för mig. Aha. Jaha, håller du på att typ miner? Aha! Du är medveten om att jag hjälper till här, va? Det känns som att jag hjälper till. Har inte jag mitt pinne med mig? Fan. Nej, just det, jag la ur den för att vem behöver den när man håller på och leker med såna här fåglar? Yes. Se, titta. Alltså precis när jag ska gå där. Oh. Vad är det här? Increases night vision. I don't need no night vision. Oho! En pinne till mig! Jag ville ha en pinne. Whee! Vad är det för pinne? Har du fått en pinne? Okay. Ja. Varför funkar den inte för? Okay. Varför står det nolla här nere på den? Att jag har noll stycken. Eller vadå? I don't get it. Gud, allting funkar dåligt nu. Du Per, vad betyder det när det står nolla på? Att det inte är någonting i den. Så du menar att jag har fått en tom pinne? Kan det vara en magisk pinne som kräver att man fyller upp den med någonting? Skulle gilla det, va? Ja, det är järn. Oh, järn. Fyll upp saker, ja. Det är silver, hörru. Nej, det är silver. Jag sa ju silver. I told you, silver! Vad använder du silver till egentligen? I forget. Saker av silver. Oh, cobwebs! Det är bra. Det behöver man när man ska göra saker. Ja, alltså jag trodde att det var helt värdelöst. Du såg det. Ja, jag vet.
Eller det visste jag inte, men såg visste jag att man kunde göra. Här är typ, däråt är saker, tomrum. Let's go over there! Whee! Kolla, sand! Det är kul. Du kan inte gå in i sanden, du gör illa dig. Jag hatar sand, det tar 100 år att ta bort. Someone set me up the trap! Even I've got it. Ah, I hope I'll look at it. Come to up. Alltså jag har ingen aning om varför jag går här. Vad säger du? Lyser det där? Det lyser längre bort här. Jag kan inte se en liten. Vad är det för upplösning? Vad är det för upplösning? Jag glömde maximera fönstret. Och man kan inte ändra på storleken på fönstret när man har fraps igång. För då hänger det sig det. Okej. Jag skulle försöka kunna stoppa. Oj, det är någonting. Akta, det är något farligt där. Ah! Den var rolig. Det är inte sitt. Jo, jag såg att det var någonting, men jag tänkte utforska det. Ja, jag tänkte så här, du kan utforska den farliga stenbubblingen. Jag gömmer mig. Kolla en fladdermus, jag kommer inte ihåg att det var fladdermus förut. Kolla vad blått det är här, vad konstigt. Nej, det är min. Nu kommer vatten lite. Åh, kolla, ett hus. En gubbe här. Det är en... Enchanted boomerang, okej. Okay. Varsågod. Tack. Jag behöver inte. Jag tar den istället för den där pinnen som jag tydligen inte... Oj! Åh, vad fint. Yay, glowy mushrooms. Glowy mushrooms, glowy mushrooms, glowy mushrooms. I want glowy mushrooms. Give me glowy mushrooms. Why? What are they good for? Why? Because they... Det är good for making potions. Kostar upp här också så du inte dör. Ja, ja, ja. Det är väl lugnt. Tree statue. Ja. Vill du gå vidare här eller vill du gå ner? Nej, vi går vidare här. Du får inte ha vatten där. Det är typ såhär morgon eller något. Nej, det är natt. Nej. Jag tycker det här är något kaosartat. Jag ser ingenting. Du är en stor såhär blur av eld. Mm. Det är ett bra sätt att utforska det. Finns det någonting här? Ja, eller hur? Man bara, det lyser där borta. Ja, det är Per. Varför har han ett jättestort svärd? Det är Per. Kolla en till sån där stenbumling. Okej, ja, jättebra. Ta den du. Ja, vad ska jag göra med den? Wah! Jaha. Okej, nu är ju typ så här, inte jättemycket hälsa. Wee! Ska vi gå ner, neråt och sen åt höger, tycker jag. Shiny things! Ja, titta där. Det är shiny things för ju... Jag gräver neråt eftersom du kan ramla hur långt som helst.
apparently. Har jag fullt inventory nu igen? Oh my god. Alltså varför är det alltid så här? Varför har jag med mig en hink för? Jag vill inte kasta bort den, det är en bra hink. Drop the bucket. Why would I do that? Can I wear the bucket? Apparently not. Yes, as a hat. As a hat you can wear it. But why would I... Men vad ska jag då lägga glasögon, hade du tänkt? Jag har ju coola glasögon, ser du ju. Ah, jag tror jag kastar bort den här, inte en pinne. Active stone block. Vad ska man med dem till då? Oh, är det som i Minecraft? Som jag inte har spelat. I have no clue.